Spänd av förväntan. Vad är nu detta? I mitt jobb som tränare hittar man ofta något stamställe, liksom någon restaurang. Så jag brukar hitta olika. Jag hade någon indisk i Jönköping, någon italiensk i Uppsala och så vidare. Så det är ögonbindel alltså. Fuck Jesus, då står det på öronen. Enkelt ljud, testa. Vilken dåre, herregud. Det är alltså en låda. Ja, märk krydda i. Hur ska jag komma åt kryddan? Det är dolda kameran, jag ska... lapa mig fram. Okej, okay, jag ska sticka ner ett finger typ, eller? Typ så här. Ja. Jag känner att det är en krydda här. Nej, men det är ju en klassisk grillkrydda. Man tänker väl på något sommarstopp så där vid någon grill, korvkiosk. Där man liksom lite extra allt, lite potatismos, lite tunnbrödsrulle och liksom. Och så försöker man suga ut så mycket som möjligt ur menyn. Och så blir det någon gurksallad där och vad det nu heter. Och så och liksom vräker man på grillkrydda så här. Det kan också funka såklart, det hörs på namnet vid grillning. Jag tror jag kan ta nästan på lukten, men jag testar här. Ja, vi ger oss till Indien. Jag har inte varit där tyvärr, men när jag jobbade i en annan klubb så hade jag en lite stamrestaurang, en indisk. De serverar en hel del curry. Jag är tämligen säker på att det här är curry, både på lukt och smak. Jaha, ja. Vad heter det här? Det är inte basilika, va? Curryn är stark. Jag har curryn kvar. Jag behöver övervinna den. Ja, vad fan kallas det här? Det är sån där du har på. Vad fan heter den här nu? Oh. Jag försöker hitta någon. Det är där man kan trycka ner i en gryta, va? Nej, men jag säger... Fan, det är ju inte det. 5 minutes later. Vad fan är det här? Typ basilika. Mm. Här är också med pulver. Vad fan är det här? Jag är skitdålig på de här. Nu har man den här egentligen. Det känns som en sån här man har i såser. Man står liksom och vispar och så smular man i lite sånt här för någon bismak. Jag känner ju igen smaken, men... Det har aldrig någonsin jag använt den själv. I någon form av matlagning. Då säger jag dragon. Jag vill krydda igen, eller mer finkornig. Oj. Fan, jag tror det. Den är ju inte så långt från grillkryddan. Fan är det här. Nu har man den här. Det smakar allmän krydda i min mun nu. Det är ju inte vitpeppar. Jag har lite i dipp. Är det åt taco-hållet här? Kan man hälla den i liksom gräddfilen och dippa någonting eller så här? Jo, men det går ju. Det går ju. Är det tacokrydda det här? Stark start. Dålig ursäkt, men tog lite för mycket curry så det var svårt att känna liksom en svagare smak än den sen. Den satt kvar. Sitter fortfarande kvar.